Kan du ta hammaren istället och ta i sönder rören? Det tror jag är mycket bättre. Tror du? Ja. Vart är hammaren då? Där. Så. Sen du tar det på foten. Tack Edvin, det hjälpte. Ja, varsågod. Är det tråkigt att filma? Ja, jag vet. Ta jag den här då. Ta den här då. Nu ska vi ta den här då. Där blir det här filmen slut då. När jag har fått ut röret